nappa när du nu kan nappa på något som är fränt och nytt. Sätt nu på dig sprätt och boka din biljett för resa tur ett tur med hytt. Det är Folk Line som passerar Seguns fyr. Det är Folk Line som mot andra länder styr. Det är Folk Line som ska ut på äventyr. Det är Folk Line, ja vår Folk Line. Det är Folk Line som just lagt ut ifrån kaj. Det är Folk Line som får känslorna i svaj. Det är Folk Line som seglar från den första maj. Det är Folk Line, ja vår Folk Line. Kom med oss. Han skulle aldrig tro det här. Tänk om han var med och själv skulle få se hur nära Gävle Kasku är. Ett eget rederi och egen färdtrafik, det har vi alla kämpat för. Nu njuter vi på däck i 12 timmar i sträck och sjunger alla i en kör. Det är Folk Line som passerar Seguns fyr. Det är Folk Line andra länder styr. Det är Folk Line som ska ut på äventyr. Det är Folk Line, ja vår Folk Line. Det är Folk Line som kämpar sig framåt. Det är Folk Line som ju är vår egen båt. Det är Folk Line som har fått en egen låt. Det är Folk Line, ja vår Folk Line. Kom med oss. Seguns fyr.